Strawberry Arena är det nya namnet på nationalarenan i fotboll och det kommer ta ett tag att vänja sig vid det. Men det är ju inte den första arenan som får ett något udda sponsornamn. Till exempel i Norrköping finns ju Platinum Cars Arena. Norrköping har ju dessutom en baskethall som heter Stadium Arena. Varför heter det inte bara Stadium? Det kan man fråga sig. Om vi också tittar på fotboll i övrigt, Guldfågeln Arena, det har väl börjat sätta sig lite hos kalmariterna. Men frågan är hur det är med hockeyhallen, Hatstore Arena. Och om vi just kollar på hockeyn så har vi annat Monitor ERP Arena i Brynäs. Jag vet inte om Gävleborna har hämtat sig från chocken när den klassiska Gavlerinken bytte namn. Och om vi tittar längre ner i seriesystemet så finns det ju en arena i Vimmerby som heter Arena Hansson Konsult och Konstruktion. Ja, det är nog ingenting man använder i folkmun kanske för att beskriva när man går och tittar på Vimmerby Hockey. Och på tal om Division 1, ja, det mest klassiska av företagssponsrade namnen på arenor vi har i Sverige, det finns ju i Falkenberg. Falcon Alkoholfri Arena. Ja, vad tycker ni? Snyggt, fult? Vilka är de bästa eller sämsta arenanamnen i Sverige? In och skriv i kommentarerna vad du tycker, eller om jag har glömt något arenanamn.